Det är stor polisnärvaro här utanför gymmet där vi befinner oss i Vasastan. Polisen står just nu och genomför förhör med flera personer som har vistats i närheten när den här händelsen inträffade. Det är alltså en skottlossning då som har ägt rum inne på ett gym här i Vasastan. Och polisen är på plats. Man har alldeles nyss också utökat avspärrningarna. För en liten stund sen så kom jag betydligt närmare själva platsen och kunde då se väldigt tydligt hur polisen då arbetar genom att förhöra så många som möjligt och ta in så många vittnen som möjligt. Jag kan också lägga till att det här har utspelat sig alldeles precis bredvid en skola där många elever just nu vistades utomhus. Jag pratade med en person på den skolan som säger att man jobbar för fullt med att försöka få bort eleverna från den här platsen. Många nyfikna som tog sig dit helt enkelt för att se med egna ögon vad det är som har skett där. Så att det har varit lite tumultartat på platsen. Polisen har åkt hit med många resurser och just nu så håller man avspärrningen ungefär ett helt kvarter här som man har stängt av, samtidigt som man också genomför eftersökningar efter den misstänkta gärningsmannen då runt omkring det här området. Hur många poliser är på plats skulle du uppskatta? Det är lite svårt att svara på, men det är flera bilar på plats. Räknar väl till ungefär 10 stycken poliser som stod ute och genomförde förhör alldeles nyss med personer då alltså som rör sig i närheten som har varit i närheten av den här händelsen. Nu har vi också, jag vet inte om ljudet gick in där, men det är alltså en till polisbil som åker i ilfart förbi här. Så det är ett stort pådrag här i Vasastan.